Just nu är vi på Hötorget i Stockholm, tunnelbanan. Vi håller på och byter ut rulltrappor i hela tunnelbanesystemet. Cirka 100 rulltrappor är det som ska göras. De är runt 30-40 år gamla. Vi såg bort fundamenten som ligger under rulltrappan. Ungefär 5 dagar per rulltrappa och det måste vi hålla. Så att det är väldigt tidspressat. Det är jättehårda gamla fundament, jättehårda procenta. Det sitter 30 mm kärn i dem, så att vi kör med Husqvarnas sågklinge som har funkat jättebra. Vi får inte väsa så mycket här nere. Vi har ljudkrav på 110 decibel. Och med ljuddämpande klingarna från Husqvarna ligger vi på runt 100-102 decibel. Vid klingan, sen är det 10 meter bort, så då är det säkert nere. Det låter ju inte mer än tunnelbanan här uppe. Det viktigaste i det här projektet är, eftersom det är tidspressat, är att vi har bra personal, kunnig personal och sen att vi har hållbara grejer. Vi har ingen möjlighet att lämna stationen utan halva dagen. När vi behöver nya grejer, på grund av slitage eller någonting, då är Husqvarna där snabbt. Den goda servicen, annars skulle det inte funka.